Tjena dig, det är jag igen. Ja, just det. Nu är det dags igen. Nu är det så här att jag, min eminenta sekreterare, har gjort ett utkast för mig här som jag ska läsa upp här nu för er. Så nu tycker ni ska lyssna med andakt och ta till er. Och tyck till i vanlig ordning. Nu kör vi. Rubriken heter Har nu fått skrivklåda igen. Uppenbart arg. 800 000 uppehållstillstånd. Löfven och Moggens förtjänst. Nu pågår nästa invasion. Tror de verkligen på det de säger att det blir inte lika många som 2015? När de säger så, då blir det många, många fler. Det finns redan 2 miljoner som inte jobbar av dessa lyxlirare. Finns väl heller ingen som i grunden har kollats upp varifrån de kommer, hur de kom hit, ålder, namn med mera. Vem skjuter och spränger av dessa? Vem och varför bär de på knivar? Varför känner de sig hotade av dem snarast att de snarast kan mörda en annan människa? Bara sådär. Vi hör nu mer inte något beklagande från kommunerna, eller har jag fel? Ett tag stod många kommuner på ruinens brant och hade inte råd att försörja alla som de tvingas ta emot. Varken lägenheter eller sjukvård står pall för trycket. Så hur ser det ut nu? Är det fortfarande hårt tryck på kommunerna i denna svåra situation? Tror det bankas fler hit som bara ska vara med på kalaset? Varför fyller man dessutom städerna och segregerar område efter område? Det finns ju typ ytor upp i landet som gärna skulle ta emot människor så att landsbygden får leva. Dessa fagra ord har vi hört till leda, så upp till bevis. Hus står tomma, affärer och skolor läggs ner. Vilket bra initiativ det skulle vara. Bara viljan finns. Hycklarna, de två socialministrarna, Shadaka Rabi och Hallongren. Nu har ni arbetat att visa vad ni menar med allas lika värde. Håller inte den intentionen, så ta i tur med utvisningarna innan ni fyller på i andra ändan. Man fyller inte en bil med fler passagerare än den är ämnad för. Man går inte in i en hiss som redan är full. Om så vore, antingen startar den inte eller så pajar den. Precis så ser det ut nu i vårt Sverige. Det kommer att paja. Inser man inte det, då är man fullkomligt störd. Någon gång är tålamodet slut och konsekvenserna för detta misslyckande får tas av de som har ställt till det. Oavsett vem sossarna väljer att bli partiledare, för detta kommer aldrig att hålla. Nu byter vi strategi. Det som är och varit fel ska försvinna en gång för alla. Det vi lärt oss från barnsben är rätt ska råda. Det är så vårt... Det är som är vårt. Och vill man ta det, del av det, ja, då får man också göra rätt för sig. För att förtjäna det också. Men som det ser ut nu så är det definitivt inte så. Och så ska vi inte ha det.
Svenska lagar ska gälla för alla som vistas i Sverige. Har man fått asyl ska man visa respekt för det svenska samhället. Det som nu fått gro i landet allt för länge kommer att bli permanent. Det har socialregeringen sett till ihop med möpparna. Kan det bli mer djävulusiskt? Vilken barnuppfostran har dessa individer fått? Har de också fått ont i röven? I alla fall är de känslokalla. Har inte fått kärlek kan jag tro, då blir det så här. Och det är han, det har och får vi svenskar lida för. Och så avslutar min sekreterare med de här orden. Ha det fint idag, Hasse. Jag tackar för det. Och jag önskar dig också detsamma naturligtvis och att ni ska ha en fin dag allihopa. Så hörs vi och syns vi. Det var min sekreterares brev. Jag tackar som vanligt för det. Underbart. Lika bra som alltid. Rosor och tummar upp. Och tjingeling.